นะนั่นอยากให้คนชกไปแล้วคิดว่าตอนนี้ได้1เหรียญแล้วก็เหรียญเงินนี่ก็น่าจะได้2เหรียญ นะคะแล้วก็เหรียญทองแดงอีก3เหรียญได้ประมาณนั้นแต่ประเทศไทยเราตอนนี้นะคะแบดมินตันชายเดี่ยวของเราก็เข้าไปสู่รอบตัดสินนะคะรอบที่สุด
ก่อนที่จะชิงชนะเลิศค่ะเราก็หวังว่าเราคงจะได้เหมือนกันโอเคยอดลิฟต์บ้างครับนะทีลไทยแลนด์กาเฟสดอยอสุกลอดอันนี้เซเอร์อาลาโซมงาไฮดอเดนนาดอไทยเฟสติวัลIt's special tillfälle for us att samlas och fira den skönhet och mångfald som finns i den thailändska kulturen. Den här festtiden kommer inte bara att presentera den vackra thailändska konsten.Och vi har den ära som thailändska ambassadören, den nya paraden också, tillsammans med ordförande Arne Mabong. ท่านเอกอัครราชทูตแล้วก็ท่านอารุณรุ่งโพทองนะคะแล้วก็ประธานสมาคมก็ได้นำขบวนเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะarrangerat många år nu i thailändska kulturföreningen tillsammans med Folket Park. Och fint väder i år också, precis som det varit förra åren också. Idag vill vi visa thailändsk kultur på en bra plats i Malmö där många kan besöka festivalen. I tälten finns thailändsk matI olika varianter. Passa på, prova. En del erbjuder också andra thai-produkter att köpa. Och sen underhållning på en scen med traditionell thailändska dans av tjejer i fina thailändska dräkter. Vi har uppträden av två thailändska band som spelar thailändsk musik.Vi har en DJ som spelar thailändsk musik. Vi har uppvisning av Muay Thai som är thailändska boxning. Klubben heter Malmö Muay Thai. För barnen har vi ansiktsmålning och det är gratis.
Ni får passa på, det kostar ingenting, vi bjuder på idag. Varmt välkommen till vår ambassadör som besöker. Let's go, let's go, let's go! Keep up!
ัดให้อยู่แล้วฮะนะฮะอยู่ไซใจจังไม่เจอแม่หาจังจังเดินตาหล่อนนั้นนาอายุอาใบเราไม่เดินสาวซ้อนหน้าตาข้ารักก็เท่มีเสน่ห์เป็นกองคุณจะขอเดินเคยครอบครองขอให้น้องมาได้ในกาเห็นเจ้าของคนเดินขอให้น้องใครลุกขึ้นเต้นขอให้ได้ผัวนะนั่นจ้าพิงใจตอนใจแล้วก็ดูหัวมันฟื้นไปคงลาดแหลกลางหน้าไปหน้าบ้านพวกมันลายดีแม่ข้าขอรักเสน่ห์ดีกว่าสาวสาวนั่นเพียง
จะทำไมถึงได้มาได้ไงเนี่ย